Hälsad tittare. Här sitter jag utanför husvagnen. Där inne ser det ut som en bomb. Den är mer som en boda eller något. Men jag funderar på att bädda upp den nu. Så att det blir soffor och bord och sådär istället för sängar. Så kanske jag kan börja spela inifrån den. Ifall vi får karantän. Karantän i husvagnen. Ja. Jag har tänkt en stund nu på att det är dags för mig att bryta min mediavila. Jag har haft mediavila ganska länge. Och det har varit skönt. Jag hamnade i något sådär där jag som helt tappade min kraft. Eller inte helt, men sådär. Jag har inte haft någon kraft riktigt över till att ge hur mycket som helst av mig själv till alla överallt. Så att det har blivit de som ringer till mig och det gör ju många varenda dag och i timmar varje dag en del. Men det är okej. Vi ska hjälpa varandra och ta hand om varandra och sånt. Det är vår uppgift. Men jag har inte orkat vara med på alla sociala medier överallt och göra allting. Jag vrider kameran lite för att jag tror det blåser i micken. Ja, så det var nästan så här. Så jag kände som jag hört infödingar eller vad man då säger. Jag vet inte vad det rätta ordet är. Om det är ursprungsfolk eller ja, whatever. Men jag har hört sådana säga att man får inte fota dem för att det tar deras själ. Och det som skrattar åt så här genom mitt liv. Men under den här perioden har jag känt så här att när jag som inte orkar själv dela ut mig på alla möjliga medier. Så när folk har fotat mig för att lägga ut så har det känts som så här. Nej, inte mig. Jag orkar inte. Dela mig inte. Och det är ju... Det kan ju vara en nyttig erfarenhet för en sån mediahora som mig. Får man säga det på YouTube? Annars så blir det... eller bortklippt eller ja, jag vet inte. Ja, ja, men sanningen är sanningen. Jag gillar att synas och vara med och finnas och kolla på. Kolla den här grabben då. Kolla den här grabben då. Mm, hej Zack. Hej Zack. Du har väl inte corona va? Då måste du hålla 2 meters avstånd. 2 meters avstånd. Oj, vilken snygg hund. Oj, vilken snygg hund. Oj, vad snygg. Vad är snygg. Ja, jag har i alla fall tänkt köra. Oavsett om det blir karantän eller inte. För att blir det karantän, då går det att lägga all tid på det. När det inte, ja, om man måste vara hemma. Då kan jag vet inte, då får man gå ut med hunden. Och man får gå till affären och köpa mat. Ungefär som mitt liv ser ut i vanliga fall. Ja, ja. Skitsamma, men det blir ganska okej. Jo, men jag ska försöka mata på mig lite tips och tricks och underhållning och sådär. Kom ihåg att det här är alltså en komedikanal. Det är ju inte en läkarkanal eller psykologikanal eller... hälsokanal eller något sånt där, för att jag är sjuk i huvudet och har ingen riktigt bra hälsa och så vidare. Ta inte det jag säger som medicinsk rådgivning. Ta det som komisk underhållning eller mystisk sektledning. För man vet ju aldrig. Jag kan ju ha rätt i allt. Ja. Solveig har överlevt vintern, snön har tinat av från taket och det ser ut som värsta bomben där inne. Jag kanske ska börja städa i henne nu när jag lägger på, eller vad säger jag, men det här är inget samtal, det är en videoinspelning. Hunden står på eldstaden här. Han tycker det är kul när det inte är någon brasa på. Ja, men det här är första filmsnutten till YouTube efter uppehållet och jag ska filma en del och klippa ihop och se vad det blir. Men nu är jag tillbaka. Shine Runner gonna take you through this.
Är jag en av dem som faller så tackar jag för min medverkan i era liv. Remember me. Peace.